tänker du på när jag säger jul? Jag frågade några barn och de svarade så här. Vad betyder julen för dig? Presenter. Vad tänker du på när jag säger jul? Klappar. Klintar. Vad tänker ni på när jag säger jul? Jag tänker på ett stall. Jag tänker på julbord. Vad tänker du på när jag säger jul? Pepparkakor. Vad är jul? Klänning. Och du? Jag tänker att man ska fira med sin familj och vänner. Vem tänker du att Jesus är? En ängel, typ. Och du? Jag vet inte, kanske en ängel. Vem är Jesus? Guds son. Ja, men det är sant. Julen är verkligen allt det här härliga. Men det är också så mycket mer än det. Det handlar om en hälsning från himlen. Att Gud älskar oss människor så mycket att han sände sin son Jesus hit till jorden för att han skulle bli vår frälsare och räddare. Han ska öppna en väg för oss tillbaka till Gud igen. Så för mig handlar därför julen om en Gud som älskar mig, men också alla människor, och som erbjuder oss gemenskap med honom. Har du någonsin undrat vad vi skulle tycka om vi fick åka tillbaka i tiden till den första julen? Jag tror att berättelsen började i himlen, ungefär så här. Men så här jag tänkte mig när jag skapade jorden. Mina barn känns så avlägsna. Varför då? Det är jobbigt att vara vän med dem när man inte gillar det som pågår där nere. För vad, Gud? Dags för oss att ingripa. Ska jag förbereda armén, herre? Vi ska nog inte skicka en hel armé. Det får bli en person. En person? Perfekt! Det är ingen som förväntar sig. Herre, om vi bara skickar en enda person måste det vara någon som har makt och är väldigt stark. Det finns tusentals folk där nere. Det blir ingen stark person. Det blir en nyfödd bebis. En nyfödd bebis? Herre, det är ingen som förväntar sig. Herre, det är en väldigt riskfylld plan. Ett nyfött människobarn är litet och svag. I så fall måste barnet ha beskyddande föräldrar. Men vad sägs om en mäktig härskare eller en viktig kung? Jag tänkte faktiskt skicka barnet till en ung, omtänksam bondeflicka. En bondeflicka? Perfekt, det är det ingen som förväntar sig. Det du vill alltså överraska jorden, för ingen förväntar sig ge sitt barn till en allmäkt bybo. Men vad kan en bebis göra? Det är inte vilken bebis som helst. Jag ska skicka himmelens prins. Himmelens prins? Vår prins? Din son? Perfekt. Du är ungefär som förväntar sig. Det är för riskabelt att skicka himmelens prins som en bebis till ödmjuka bybor. En prins får väl inte födas i en stuga? Han måste väl födas i ett palats? Du har rätt. Han ska inte födas i en stuga. Oh, vilken tur. Han ska födas i ett stall. I ett stall? Med djur? Fullt av hö? Och en massa bajs? Perfekt. Det är inget han förväntar sig. Hur ska människorna få reda på att han är där, herre? Tänk om ingen upptäcker det. Alla som söker honom ska hitta honom. Hans uppdrag är att föra människor närmare mig, även om det skulle ha hamnat väldigt fel. När prinsens jobb är gjort ska ingenting stå i vägen för min kärlek. Kan vi inte leta till alla som letar till honom? Till exempel i stjärnorna? Ledtrådar i stjärnorna? Visst, varför inte? Vi kan skapa en jättestor stjärna som leder till honom. Får ni sjunga, snälla?
Okej då, ni kan väl få sjunga. Men inte för hela världen, det skulle bara vara konstigt. Och inga härskare eller kungar heller. Får vi sjunga för hjärnarna? Det är ett ämne som arbetar. De behöver nog bli uppmuntrade. Perfekt, det är ingen som förväntar sig. Maria var en vanlig tjej, ung tjej som bodde i Nasaret. En dag kom det en ängel till henne som hette Gabriel som sa: du ska föda en väldigt speciell bebis. Guds son. Maria blev ivrig och ganska rädd och tänkte: oj, hjälp, ska jag få Guds son? Sen tänkte hon: nej, det går inte. Jag är inte gift och sånt. Men efter en stund bestämde hon att hon ville göra Guds vilja. Josef var snickare och skulle snart gifta sig med Maria. Maria berättade för Josef att hon skulle få en bebis som var Guds son och som skulle heta Jesus. Josef tänkte: vad är det som har hänt? Han visste inte vad han skulle göra. Det var inte lätt. Sen såg Josef ängeln i en dröm och han sa till honom: det Maria säger är sant. Till slut förstod han att Maria behövde honom. Kejsaren ville ha pengar av alla som bodde i landet. Så det var tvungna att resa till Betlehem. På en åsna. Det var ganska varmt. Hon hade en bebis i magen. Det måste vara väldigt jobbigt. När det kom fram behövde det plats att bo. Alla var arga och sa nej. Nej, det finns ingen plats! För det var massor med människor i Betlehem. Men en värdhusägare sa att det fanns ett stall på baksidan. Maria fick föda i stallet. Maria la Jesusbarnet där djuren brukar äta. I en krubba. Där fanns det får. Det var fullt av hö och det luktade får och sånt. De kallade bebisen för Jesus. Och de älskade honom så mycket. Han hade två pappor. Gud och Josef. Båda fick ta hand om bebisen. Några herdar var ute och vaktade sina får. Då stod plötsligt en ängel framför dem. De blev fruktansvärt rädda, men ängeln sa: var inte rädda! Jag har kommit till er med ett budskap som ska göra alla mycket glada. Messias har fötts i Betlehem. Han ligger i en krubba. Och plötsligt kom mer änglar från himlen som sjöng: ära till Gud i himlen och fri på jorden. När änglarna var borta igen sa herdarna till varandra: kom, vi måste gå till Betlehem. De gick iväg. Det fanns tre vise män också. De upptäckte den stora stjärnan. De följde stjärnan hela vägen tills de hittade Jesu barnet. Stjärnan stannade över stället. Änglar kom på besök också. När herdarna och de vise männen kom till stallet fick Jesus presenter. Och
att de tittade på det vackra Jesu barnet. Alla var jätteglada. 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 Så för mig handlar därför julen om en Gud som älskar mig, men också alla människor, och som erbjuder oss gemenskap med honom. Nu vill jag önska dig en god jul. Och glöm inte, Gud älskar dig.